inte sin kropp. Han inte blir kort i halsen. Sitter runt. Såja, den var fin. Nu kan här. Skänken sitter där. Den är lite för snabbt som en fonderyttare. Fondertakterna sitter kvar. Inte dåligt. Bra. Lite mer galant. Sitter upp. Fram med magen. Sitter upp. Fram med magen. Där ja. Ut ordentligt. Kavaletti. Ja, för den kommer fort. Den vänder lite för snabbt. Mjuk hand här. Mjuk. Sen sitter vi upp. Fram med magen. Ut ordentligt. Ut, ut. Och kavaletti. Sitter upp. Lätt hand. Yeah. För där sista. Sitter upp, sitter upp. Ta ut där.
tappar galoppen. Här. Nej. Ja, fortsätt. Cavalettin. Sen mitten. Sen har vi tre kombinationen. Ben. Håll galoppen. Tack. Håll galoppen. Ett steg, två steg. Lite galopp. Tack. Ben. Sida till nu. Very nice. Kom. Ben. Skänkel.